Hej. Så för vi att börja attor. Nu har det haft en gåan länkan steg. Så nu är det vånande öll mätt och har det gott. Så man ber om att ta nästa inslag här skulle det vara nog så frialig. Därför att jag ska klara att till den nästa attor då är det nog så vilt. Men det som är för att göra nu till det att är för att bjöa en ska du rösa att lycka upp Maria. Det är Maria. Vill du ge henne en klapp? Hej Maria, välkommen. Vi tackar Jonta. Och Maria Nagor Hansen. Och jag lyckas att se drönchen har sett sig på plats och här kommer in och har finner fri. Det är ju mycket att ta sig här uppe med det så frialt. Kom och skånte och sätta dig ner. Så är det klara, Dronger? Ja. Så det ska så någorlunda frialt nu. Grunden till att jag har bjöd Maria och vid den här dagen till att jag känner Maria i center. Aren, och jag vet att Maria, hon har slett inte alltid haft det så lätt. Till att Maria har ADHD. Och hon har gjort allt möjligt. Självt om hon har ADHD. Och det här gör hon stadigväck där i det. Och jag hade att det är en ordentlig god söva om Maria som jag alltid till skulle höra. Det som här som jag känner Maria, det är att vi bor i en norrländsk projekt som handlar om hur ung i färgen hävada. Och det är Norrland som är vi och i sån här projekt någon. Och Maria är en affären och jag hade det är gott att vi har ösne ung vi som har trubbelökar till det är ösne en pastor av tannargon som har det trubbelt. Så Maria och jag vet att vi är affär i Oslandet och har mött usländskon ungkon och vi är från Danmark. Och Maria har svära imiska spårningar om hur hon har haft det som ung och hur hon har det vid att vara ung i färgen. Så att och nu så jag till imiska mynter tog att Maria hon har en sån intresse, ett hobby som hon säger och det är att vara fotomodell. Så till dagligt arbetar Maria i Backafrost. Arbetar vid fiske. Och så är hon ösne fotomodell. Och hon är fotomodell både i Färjön och utomlands. Till så att imiska mynter, flotta mynter där. Är tonlökaren, vad är tonlökaren? Skulle det vara, går tonlökar vi? Ja, och Maria bor i Fuklafyra. Och det här är en sanger som har tydning för Maria.
så har vi dämpar för tonlöjtsen. Så får jag att ta sig inte vid Mario. Och jag får att spyrja henne som jag plejer spyrja till som kommer här att ha framförsler för tyckon om hur det var att vara 13 år. Hur var det här, Maria? Det var blanda. Det var mega blanda. Det var rena gruppen i det. För det mesta var det härst, tungt. Skolan var träven. Och jag började märka akkurat som att jag följde mig inte lika vanliga eller normala som henne. Känsliga eller så. Och ja. Hur var det gång i skolan och ha ADHD? Från första till kända var det gott, fantastiskt. Jag älskar det. Jag älskar att vara social, jag älskar att möta upp och mötas med vinnor och trövdes ordentligt väl. Men vi skulle ha någon folklar för det. Här kommer folk ur Lörvik och Göt och tar vi gång i 8 framåtstöld. Och tar det blir blå härst. Det blir sett kröv, rönder och allt det där. Och möta nekva som forskon som inte kände. Tar det blir mega härst. Jag följde att det var slash klar att bli vuxen och slash klar att täcka skolan seriöst eller dåligt. Och att tar det blir härstgång skolan, då tar jag blir för vanliga karaktärer. Till det tömde det inte och du klarar det eller inte. Ja. Men så var det onkel goda lärare som du gärna vill hjälpa där. Ja. Lärarna var helt fantastiska. Vi åt den där framåtställtna. De lät mest till och se bröttes till det du köpt med ett litet järn. Det så en sort ordentliga fall för nya båt. Och det var det till att hjälpa mig och det tog sig vi med. Och jag fick en särskild lärare, Asil Kristiansen, som tog mig och bjöd mig ner till syn om kvällarna. Så hej hon oj, så hon backade i bollar och sort. Och så hette vi ett rockning hemma till henne. Här hon hjälpte mig vid inlätningen och något sånt. Och ta började karaktärerna komma upp efter, tror jag. Att nu tömde jag det knappt igen. Hej, en gång lärare och jag fick koncentrera mig. Jag måste till att man sitter här med lite honor. Och ja, det var ordentligt dåligt. Jag gjorde så att jag tjökte för det nutjända, faktiskt. Vad hände så att han har nutjända flock till dig? Så tog jag sabbatår. Här arbetade jag bakarfrost. Och trövdes ordentligt väl. Jag älskar det. Jag följde att det hade bruk för mig här. Och det var dåligt att tjäna pengar. Men så kom det in här var ett hinner för student. Och det var det att ett ordentligt kämpe i alla fall. Klarade jag slätt. Nuttje lärare, nuttje nämningar. Ja. Det gick 3 månader och så ända jag ut i psykiatrin. Absolut utgrävningar. Ja. Det vill säga att du skulle färre ut av sjukhuset eller till psykiatriska deplen här i Havn? Ja. Så jag gick någon lacknamn. Jag fick så sjuka nyturer och blev staffast vid depression och alla miljon. Till det så att jag var också helt galet. Och så blev jag kort akut till utgrävning. För att jag hade det. Jag ångade helt att jag hade. Helt bara det var en extrem depression. Men det var inte bara att jag hade. Ja. Ja. Hvordan jag såg Nick och Argentjen så han ta och nu är det 22 år i det. Och vi tar sen några mynter, mynter från någon hemmalöve, till Gerans löve, samma vi familj, samma vi vinkonon och ösne är du är modellarbete. Och kvart huxar du om dagen i det, alltså hur du häver det där? Jag føler mig så heldig. Jeg føler mig ordentligt heldig her, at jeg har det, også. Tog at it's a blessing, not a curse. Tog at jeg at jeg er kreativ og åpen og frisk. Og jeg har
färre gränser eller att vet ett land ganska färre men jag älskar att överskrida mina gränser. Jag älskar att pröva nya ting och jag älskar att göra ting som gör mig bänkna. Alltså då är hoppa på mina gränser alla samtidigt och det gör mitt liv spännande och jag älskar inte att råda och också att det är nog cool och ja. Så du också finns några goda upplevelser vid tog någon uppgåvan som modell alltså det är inte stanna runt och akkurat och uppleva immest. Vad är det bästa vi tog? Det bästa vi kvar när vi modell. Det är att pröva att till dömes göra något så ovanligt som det är. Det är spännande och nytt och sort. Här står jag sommarfestivalen en paddlig här och dansa burlesk för Laila Reine. Så en ting man är nervös om späntor och man följer nek och det är värst och jag vet inte, adrenalin. Ja. Men det som vi också tås av om i jar, det vi tås av samman, det är att det kan också vara när vantar vi tog att vara modell. Alltså det är några gester som kunde huxa sig att vara modell och kvärt kan vara en vanse vi tog. Ja. Det tar man kommer ut på Facebook och Instagram och så är det Rannik som skriver till en vänta sig till en spy om photoshoot. Och det kan alltså man måste vara öliga säker på hur personen är. Att det inte är onkel som lojar eller som bara vill då vet se han har ett studio hemma till sig och så får man dockar upp här och det är inte man har sagt. Så det är mega viktigt att man möts vid en café. Gör en avtal och fortäller familj och vänner kvar man fer. Ja. Och sånt. Ja. Det är viktigt. Så här vet du att du har inte sagt att det är inte riktigt att lägga planer ta följt du en pastor att jag har alltid haft det. Ja. Och här du så några planer nu. Huxa att du fram efter. Jag vill inte skriva allt nyår. Eller glömma det. Och lägga nya planer det var. Här har vi en fall som skriver till att vi är kört. Och jag har på så glömt det. Jag kan helt öron till att jag glömt att det görs en avtal. Så jag har funnit mig mat att skriva allt nyår i kalendern. Ja, varsler, förändrar det är och bara då en kaffe med vinkonnen. Ja. För att lyckas som organiserat eller strukturerat ut liv. Akkurat. Ja, det är ösne gott till och med alltså. Ja. Vi det alla brukar det ju alltid. Akkurat. Ja, hur är det att sitta här? Jag var mega nervös. Ja. Men det var verkligen som helst. Nu har jag provat en annan gräns och nu har vi det fint ut. Kan helst du om att vi tar tilltök så här vi kunna ta unga om tar rätten det kan helt om det. Fantastiskt. Det är så gott, det är så viktigt. Verkligen. Huxar du om att du var 13 kvar är rätten det du hejer? Nej. Alltså jag huxar snägt om det. Jag har för oss ni haft det lätt. Det kom till det. Jag har haft supergoda hjälp. Fantastiska lärare, fantastiska föräldrar och goda vänner. Att la stola mig i Ötlandtöjen. Så jag har inte ordentligt haft bruk för det som att jag vet inte. Roger. Ja, det har vi haft att träna alla två. Men det är inte att som hela det. Då är det extremt viktigt att vi tar sån tilltök. Kunnande tilltök. Alltså om kvar för Roger är då som tar och vänta sig till istället bruk för det. Till dem lärare. Ja. Lacknar. Som är vi här för mig. Hur ser det ut då nu? Är du nervös stadigväck? Nej. Tack jag gå. För det just det. Ja, det är. Skulle vi ge Maria klar? Ja, det är över. Tack för det. Vi tar för hånderna. Ger den så. Nu färdar vi. Nu har alltid klockan det som hon skulle vara att jassan skulle. Ja, det är då. Jassan tar för att komma av paddlen om
en lilla låt. Vi börjar lucka vi tar en paus och att han och jassan av er. Så jassan är för att spela först och så blir en stäckor att han åt det. Ta vi bara en stor stäckor till det har akkurat haft mer än en timme paus. Så nu börjar vi bara efter jassan. Nu är det. Jag må lycka påsa eller lycka spela det om näka först. Toy, är det inte så att hit av korsan var i Norrland till oss nu? Och spalt? Kvärt kunde fortälja sen om till kappingsna. Toy tid vunno har vi hört. Ja, det var så här. Vad var det gå så utan kappingen? Och Stella Polaris. Stella Polaris. Vad är det här för en kapping? Det är en tallaga kapping för barn och ung. Och var det innanför i imiskan tonlök? Ja, det är alltid 3 kvart år så är det rytmiska tallagar. Och det var det så i år. Och så kappar oss vid och nu. Och vunno. Ja, det ska göra en klapp av Øystein för teater vunno till kappingsna. Det börjar bara att det är klart.
I'm gonna fight them all. A 7-nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes is leave it alone. Every single one got a story to tell. Everyone knows about it, from the Queen of England to the Hounds of Hell. And if I catch it coming back my way, I'm gonna serve it to you. That ain't what you want to hear, but that's what I'll do. And the feeling coming from my bones says find a home. I'm going to Wichita, far from this opera forevermore. I'm gonna wipe the straw, make the sweet drip out of every pore. And I'm bleeding and I'm bleeding and I'm bleeding right before my Lord. All the words are gonna flee from me and I don't think no more. And the stains coming from my blood tell me go back home. Tack för det. Ooh, I can feel what you're thinking. Those poor little youngsters. But do you know what we're thinking? We feel so sorry for you. Life seems to bring you down. That's why we're in the show, that you can go and live it through a la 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 la. You can go and live it through a you can go and live it through a beat.
for. Steve walks right down the street with the bimbo yellow. Ain't no sound but sounds feet. Machine guns ready to go. I'm ready, hey, I'm ready. But this sign hanging on the seat. And I know when the bullets rip, the sound of it. Another one bites the dust. Another one bites the dust. Another one gone, another one gone, another one bites the dust. Hey, I'm gonna get you too. Another one bites the dust.
Tusen takk for det. Jassaner. Tar farne, tar var øysene vi I fjør, og tar var det så gøy at jeg booket det bare på en av veien til å komme 8 år, og det har gjort stor framstig. Det har nu har det några få minutter til å ha en pause. Det skal ikke færre ut herfra. Det går bare lykke som slappe av og sin dør, men amnesty gjør det just klarer. Det går bare slappe av, gjør også annet og I några minutter, så får vi videre I skrånne.
Hej. Jeg skal fortelle deg at jeg har finnet en god ring her, som kanskje anker at jeg har mist. Så husker jeg om det en liten, ordentlig pener godringer som funnet, medan tid har du døra stedet. Og han her hvis nekker mangler han. Ja, så løys. Så får jeg at bjøve Amnesty, Taimon som kommet fra Amnesty, velkommen. At dit vil jeg også fortelle om badnaratten, mannaratten. Og jeg har alltid ødler kommet inn etter, så jeg har alltid at du skal bare være i gang til Katrin. Joe Katrin, og neste er klapp. Hallo? Hej. Yes. Hej, ja, jeg heter Katrin Anestabe, og jeg arbeider i Amnesty i Färjön, og det en fellesskap som arbeider ved mannaratten. Det har de tog sånn om badnaratten, og det arbeider vi eisende vi. Mannaratten, det så snart galtande for ødel og ikke bare bød. Det som min framløva for at snikva seg om, det dette vi gerande stenon. Jeg har ikke vært her i Atlantet, at jeg kunne ikke være her, men jeg har inntrykk av at de har haft nok sånn om avviser støver i Løvnån, fra Blåkrosset og fra Beranon og så videre. Det som jeg får ta som, det bare det helt vanlige, pura, gerandes ting som hender for Atlantet. Og så jeg har kallet det for rettende, gerandstavren, rettende og apert, tui at hetta vi badnarattendon. Skulle det lukka at utla sett at det kan helt nye. Suttjes utleir, så nekkelig oss. Ja, hetta vi badnarattendon, som tid har hatt om, bøtna ratt til hetta, bøtna ratt til hatta, bøtna ratt til og ratt til. Det faktisk bæra helten av søvene, til øtles i rattendene, de heva vi bæra vi apert. Det vil si at vi da apert fyre at ånder eisen i heves rattendene. Det vil si at rettene er ikke endelig, men det stekka. Det stekka her som rettene til hinnom byrja. Og det tror jeg at jeg har valgt å kalle hese framløvene derfor at mine rettene enda, her tøyne rettene byrja. Og den store spørningen hver det? Det er jo så enfalt, men hver det at min retter til å si at mine hoksan endar til rettene til øren byrjar. Derfor er det to som det. Og det er ganske, jeg synes av fakta og jeg ser framløvene, og det kan være akkurat endertøk, men det skulle de slett snakke ut, det er ganske bedre for popquizen tjadikon. Ganske større chanser for å vinne quizen hvis jeg endertøk akkurat som ditt langt å hava, finner vi. Så det kan være at akkurat godt tjadikon er at hukse om til quizen. Men disse badnarattende som tid har tås om i Atlantet, hva kommer det fra? Altså, det noe som bare alltid høver til? Det bare noe som bare her, og som alltid får være her, og som vi bare kan takke for givet? Faktisk, så kan man si at dette vi grunnleggende og rettendun til enstaka, det blir i 18 annan heimspartia. Det som hendte i Ørnheimspartia fra 1930 til 45, det var jo til at særlige bølger i samfunnet i Torslandet ble forfylter. Det vet de kanskje nok snakke om. Jøder, samkjent, romafolk, eller sigøynere, menningartarna, alle møvler bølger i samfunnet var forfylt bare for det som de var. Ikke for det som de hadde gjort, men bare det som de var. De var personlige forfylt. Og alle disse millioner døde. Og heimeren tok seg sammen til 18 annan heimspartia,
och säger vi sig själva, hur kunde vi syrka för att det inte händer efter? Och hur kunde vi överhuvud bara läta 6 miljoner jötar bli gassar i Tyskland? Bara för att vara det som det var. Och det som så hände att när Anna Heimsberg var att i 1945 det var inte att när krutje så blev samma tjower stående. ST som är en allt tjower fällskaper. Här ett land är pastor av. Och ändamål vi ST är att skapa fri mellan land. Att syrka för att det som hände under Örn Heimsberg inte händer efter. Men de fokuserar, alltså i här i början fokuserar man också på land och på konflikter, men så var det med en kona som heter Eleanor Roosevelt som säger, kvar vi de enstaka, kvar vi rätten till någon de enstaka. Inte bara land och mellan land, men de helt enstaka personer och kvar en enstaka landet. Så hon stod 8-4 att vi fick i åren några grundläggande mannarättande som är galtant för oss öll, bara tog vi är människa. Och oansett hur så gammal vi är, eller kvar vi kommer fra, eller hur vi såg ut. Och det var det nutja. Det här kom ett papper, vi träd vid grundläggande rättenden, här det stod att vi har så här rättendena, bara tog vi det människa. När man haft andra dokument och man är tog som mannarättende, men då var det också så att kvinnor blir inte tyckna vi, eller böten blir inte tyckna vi, eller träler blir inte tyckna vi, och så vidare. Men detta var först för man säger att oansett kvärt. Så det blev en hemsöverlysning om mannarättende som blev samtyckt i 84. Men så var det att man också säger inte också vi att det ganska är bölkar i samfundet som har bruk för särrättenden. Och här kommer mannarättenden in som en pastor av badnarättenden. Som en pastor av mannarättenden blev man i 1905 samtidigt om att det är faktiskt bölkar i samfundet som har bruk för särliga rättenden. Och här är bötten till. De har bruk för någon särliga rättenden, så här är det några eka ting och asset. Och det var 1905. Och det är rättliga korsen. Det är bara 30 år sedan. Och hvis man huxar om hur länge sedan det krutje är, det är några 40 år sedan. Och åren till var detta släck. Alltså man tar sig inte så mycket om badnarättende. Så i halvt jag visste huxa om att dessa rättenden som vi tar som idag, det kan man inte tacka för givet. Så det är inte säkert att det alltid får vara. Det har vi inte alltid varit. Så det är faktiskt vi som må trycka att det är kvänta. Och självt om det ständer också i en dokument öliga flott och land skulle göra lower och de skulle göra badnarättende lower. Så är det faktiskt inte lika mycket hvis man har ett land här som man har ordentligt goda lower som lever upp till badnarättende sottmålen. Allt är öliga fint. Men da jag kom i skola så upplever vi inte det. Så upplever vi att onker kör med på sjur, eller jag släpper inte på i spela, eller jag kan inte sitta här, eller ett eller annat. Det vill säga att det verkliga upplevde badnarättendena, de skulle vi själva finna det av i gerandsten, mittlen kvar en annan kvänta. Så läs. Men kvar är så dessa rättendena? Det här var jag syndre något att här råknar vi. Jag får nämna nöker här. Man kan faktiskt byta rätten upp i 4. Det hade jag när badnabad och John var inne i. Den ena bölkeren snurrar sig om imiskrättende som snickar som jaunrättende. Hetta vi att öll skulle ha så mycket ätgång att släppa på i och ätgång till det samma i samfunnet och anse om man kanske inte har så mycket möjligheter och pronaliga kanske berbrek eller ett annat så ska man ha samma möjligheter för att släppa på i imiskvidskifte. Så är det den nästa bölkeren till Heseberget. Det är att böten har rätt till ett gott tryckt liv, uppälling för äldre eller andra som är runt om bötene för uppälade och att vara värd från härskapet, missnörsle och så vidare. Och den tredje bölkeren är här. Det är att böten har rätt till att vara hård och att säga sin och huxan. Det är det som bötene var nog snäggvinn, ja. Det är den ena bölkeren. Och den fjärde bölkeren är utbyggning och menning. Alltså här har möjligheter för att männast och utbyggvast samsvärande ägnon evnon. Så det är den fjärde bölkeren. Och så har vi en spårning till tikkon. Då jag ser imiska rättendene. Halta tid är att man kan räfästa dig. Kan man säga att rätten till utbyggning är viktigare än rätten att säga sin huxan?
Prøv å huske om det. Gjør det ikke Sverige høtt noen? Ja eller nei? Uttrykker ikke høtte. Og så tar de da gjørst av Sverige nå. Så prøv å ta seg ut den som de sitter så inne og spyr vi om man det hva Sverige heter jo. Lykke, vet nå. Vet om det var skjemt. Ja, super. Jeg får lykke bra at det kan nå, og kan lykke få noen henter. Hvordan jeg søtte ja? Det var omkring. Hvordan jeg søtte nei? Yes. Ok, super. Til nemlig pura rett, at disse rettene, det kunne ikke reffestes. Man kan ikke si at retten til mat er viktigere enn retten til å si sin hoksan. Det skal leva sammen. Og hvis det skal kunne leva sammen, altså retten til ikke å være for mismående, retten til jaunrettende skal leva sammen ved retten om at si sin hoksan, så kan man hoksa seg at det brester sammen også, ja? Bom, så brester det sammen. Og her får jeg komme ved en døme om det, ta i retten til å si sin hoksan, brester sammen ved retten om til ikke å være for mismående. Til jaunrettende, til å slippe være på i. Halt jeg skal truste ena for at jeg for det blir. Ja. Sånn. Klokken er 08:13. Kvinden i vores historie har bestemt sig for, at eleverne skal have nye pladser. Det er altid godt at ryste klassen sammen på ny en gang imellem. Hendes morfar sagde altid, at en fremmed blot er en ven, men endnu ikke har mødt. Anna tæller eleverne. Der er 10. Det passer med, at de kan sidde 2 og 2 ved de 5 borde i klassen. Anna starter med at annoncere, at i dag skal alle have nye pladser. Anna beder alle rejse sig fra deres pladser og sætte sig ved en ny plads, ved et nyt bord og med en ny sidekammerat. Som Anna havde forudset, har hendes idé allerede gjort noget ved eleverne. Og det er som om, at der nu er en lettere spændt stemning i klassen. Der er meget på spil, når man skal finde en ny plads og en ny sidekammerat. Det er en alvorlig sag, tænker Anna. Der forhandles, og der skabes og brydes alliancer. Et nodestativ kan også være en fin sidekammerat. Det er morsomt, og det griner alle i klassen længe af. Efter en hel del tumult har alle fået en plads og kan ånde lettet op, ser det ud til. Men regnestykket er ikke gået op. Der er et bord, hvor der sidder 3 piger, men Asja sidder helt alene. Anna spørger, hvorfor der sidder 3 elever ved samme bord. Den ene pige ved bordet svarer, hun ikke vil sidde ved siden af Asja på grund af hendes madpakke. Den lugter, synes hun.
Asha siger, det er helt i orden, hun sidder alene. Hun kan godt lide at sidde alene. Yes, det var det. Og her så vi det sinte hvordan det kan bresta sammen i gjeranstenen. Hetta vi at släppa på og att säga sin huxan. Här är en jenta som säger, jag har rätt att säga att jag inte vill sitta vid synen av henne om jag alltid med på att den luktar. Hever hon det? Hever hon rätt till det? Är det några som säger nej? Ja, grant. Är det några som säger ja? Okej, så är det inte helt sämja. Det är sjövande näka om det. Nu har det ju hört så näka om att bött skulle vara hårt och bött kunna säga sin huxan och så vidare. Ja, men hur ska man så inte kunna säga hver man vill se till skolastående? Det är bara det att hvis man ger mån av fölkje, så är snart utan en goda grund, så bryter man vid tarra grundläggande rätt till att vara part av fällskapet och det har blivit missmoner. Missmoner, diskrimination, det är ta en bölker eller en i samfunnet att det vill göra det moner av utan några grund. Och jag vill det sagt att hur jag med på att det luktar, alltså jag menar så vi alla med på att lukta, så det är körla några moner. Och man kan sammanbereda vid att hej vi hoppar band och du släpper inte köra vid du över stort på en, du släpper inte köra vid du längt på en eller hur så var det här och så vidare. Det blir ogrunta. Så det vill vara onkelständig här att det blir till missmon och då är det inte okej. Men så kan man kanske också ära stöver här som man säger, nej, jag kan inte sitta här tog att hon teker alla tog mina pennar, hon tar alla tog ifall jag först skriver till lusta att vi sitter så innan för nöron. Då kan man sjönde säga, okej, det är en också god grund och det är ganska en grund som närmare kan vänta vid läraren och så kan det ta upp. Så sjönde ska man ta bli och hört det då. Skilja till munnen? Nej, så skulle det bara för att röna att diskutera ganska det mer att jag skiljer väl att det är så lätt att finna moner och är så mörkande som säger alltså kvar stäcka min rätter till att säga mina mening, kvar stäckar den. Det kan vara ringt av vita akkurat kvar. Men mot poäng det är så att det stäcka faktiskt det. Det är så inte allt. Vi kunde inte ta och rätt till att säga och huxan och för vi tog rätt någon och på mannen. Så är det ett annat ämne, skiftigt ämne, och det är kroppslig rättende. Min kroppor, min rättende. Och jag atlar att vi är omkring, hvis omkring det knur ho, och jag atlar få en tutsi folk om man här är gänga, bara gänga runt, det är ordla lätt. Ingen corona-alert eller näka. Ja, kom bara om man, det är tutsi det första. Super, alla gott. Vi kan gå bara runt här bant. En lätta, mittlen på en annan. Så snär. Ja, bara runt här. Yes. Och så, nu atlar jag att det skulle finna samman 2 och 2. Tack för att han till standa tattast vi. Och ställa det kon ryck mot ryck. Är vi så en som manglar så är vi. Ja, mitt manglar. Yes. Ryck mot ryck, bara så läs. Är det okej? Standa det gott? Hade funnit det. Så att det skulle vänta att det kom vi utan att flytta kvar benen är stanta. Bara vänta att det stanta akkurat samma sted, men vänta att det kom vi. Så läs. Ja. Så läs, yes. Stanta det gott. Bara utan att flytta det kom. Men det måste stanta akkurat som benen står. Alltså det kommer stanta sin tatt. Följs det sin tatt? Följs det sin tatt? Ja. Kunde du ställa det kom så snart som det följs vid heilet nu? Hur ser frast av han? Kan det passa lite? Finner det som tid alltid passar lite? Ja, också rätt? Ja? Ja?
Det är nämligen så att detta vi kroppslig och rättendom, alltså min kropp är min rättende, rätten till min kropp, han börjar faktiskt, och rätten till till din kropp, han börjar lägga på åren din kropp, alltså kjolt din kropp. Ta och säga att åkara kroppslig rättende, de börjar mitt ute i luften någonstans. Och det säger sig självt att det är ganska ringt att vita hvert här marsche är. Hvis det så ikke åkken her, det måneder av hvordan lengt i midten åkken? Jeg tror vi da nok så lengt i midten. Det skiljer jeg snart vel. Du kjenner meg slett ikke som hverandre er, konen er. Så vil man gjerne ha en av seg frastøve. Og onker kanskje, hvis man kjenner ordentlig vel, så det ok stand det her. Hvis man til dømes også ser en det, man tar bussen gjennom svimja, och bussen är ordla fotler, är nästan inte plats. Så säger man, yes, super, här är ett plats. Så sätter man sig här. Och okej, man sitter sen tatt, men det är super, det finns ett plats. Och så ändå jag sitter och syna och en kone. Äldre kone ganska. Men det är okej, vi sitter oss när nog tatt, öxel mot öxel. Så fär ni en svimhjulen. Och så fär jag i Bobblebä. Och kom in här och sätter mig. Och nu är akkurat samma kone i Bobblebä. Men nu alltid det är obehagligt att sitta så läs när hållnätchen en Bobblebä. Så nu har vi det släck okej. Jag har mig akkurat sitta så innan för 20 minuter sen. Så nu vill jag bara action sitta här ett lockshorta. Och så fär jag hem från svimhyllen vid bussen. Dälja för folk i bussen och sätter mig. Nästa busstoppstad samma kona kommer in. Och hon kommer och hon sätter sig bara bort och synar sig mig. Och jag alltid obehagligt. Jag känner inte hur jag stod efter här nu. Det följs. Eller hvis det till dem som var en mäver för mig. En mäver som var 4 år äldre än jag. Nu sitter han efter här. Han var nästan i Bobblebännen. Och jag vet inte. Det följs inte rätt. Ta kan det vara nog så ringt. Att vara att han störste som säger. Kan du finna ett annat plats? Här neckplats. Eller och skörta. Man vill ju vara vinnarlig. Men när man kommer ut i sådana stöver här onker. Kommer jag inte för tatt och på en. Så kan det vara ringt att säga från. Och säga. Kanst du, är det okej? Eller? Men det är ordentligt viktigt att man gör det. Så hvis man inte säger från. Ta. Självt om vi kommer inte vill det mer snäga ringt. Bara pura vanligt för han. Så för mig kan det vara så när jag får hem och att det ordentligt. Jag vet inte vad det är och så. Sen för vi så bara ta och säga. Du har snäckplats. Kanske bara sätta att här är det gärna gott plats. Finansla. Och så får vi kommand, ja. Så att du bara dömer om hur det kan vara trobult att akka vita hver mars är du vet är så imisk och då må vi bara själva rena sig fra. Tack för det. Jag tar mina klapp. Lycka till att ända den parsten vid kroppslig och mörskon. Så får jag visa hämta filmen. Jag du framvis trobelagar vi samtidigt. Och i men där så i stegen att hellre än att lägga upp till 6 så bjöd vi kommer en kopp av te. Du säger, hej, vill du ha en kopp av te? Och vi kommer att svära, oh my god, ja, jag vill mega gärna ha en kopp av te. Så varst du att jag vill ha en kopp av te. Och om du säger, hej, vill du ha en kopp av te? Och du är ivast och svära, nej, jag är inte helt säker. Så kan du göra dem en kopp av te, eller inte. Men det kan sjå om du väl vara att jag inte dräcker det. Och hetta den tydninga mikli pastoren. Ikke tvinga vi kommande att dräcka det. Bara tog att du gör det vi kommande till så märker det inte att du har rätt till att sucha vi kommande dräcka det. Och säga dig, nej tack. Så gör det man inte te. La bara vara vi att göra dem te i behöver. Ikke nöja dig att dräcka te. Ikke ilskas till vi kommande inte vill häva te. Vi kommande vill einfalt inte häva te. Okej? Det säger möjliga, ja tack, det vinner lite där. Men da tegi klart, så vi kommande kanskje slett ikke hava tegi i urøver. Det kan sjå om du være sindre arger eller arg, til nå har du gjørst der omhetjen at gjøre tegi, men vi kommande skal under ångon omstøvun drekka tegi om vi kommande ikke tøyme det. Det vil de hava tegi, nå vil jeg det ikke. Folk kunne brøyda meining med en kjedelen kokar, tegi ver bridja og mjölk ver kordui, og til leie at folk brøyda meining. Og du har heller ikke rett til å hitje etter vi kommande med en han, eller hån drekke tegi. Og det utan vid, ikke gjøre dem en tegi. Folk som utan vid vilja slett ikke heva te.
Og de kunne heller ikke svære spørningen, vil du ha te? Tog det ikke vi vet. Om onkur takkar ja til te heima til her sørsta leier det, mest rett ikke at de vil ha te alle tøyna. De vil ikke at du kommer ovanta fram vid til dem, gjør dem te og nøy det at drekka det og sier, ja, men du vil ha te i sørste vike, eller at de vakner av at du heller te i munnen av dem og sier, men du vil ha te i gjørskvalde. Om du skiler hvordan skudbort det at nøye folk av få seg te til at de ikke vil ha te, og du skiler til folk ikke vil ha te, hvordan ringt det så at det kommer til sex? Om talan om te eller sex, samtidig hever alt at sia. Nå da det sagt, så får jeg gjøre mer en kopp av te. Hallå? Hej. Ja. Ja. Här som filmen visar att det ganska inte bara i samband med att dricka te eller att sitta i bussen någon. Då man kommer långt, då snurrar sig om en kläm eller en ta sex. Ta blir det en allvarsammare är man virar i så kroppsliga mörkerna och att man spyr och mäter okej. Lukas som tankonan kunde spurt, är det okej att sätta mig i bussen någon? Är man så eisen spyr, är det okej att göra där kläm? Eller är det okej att göra där mus? Och hvis jag alltid att det är okej att onkel gör mer ett kläm, så märker det inte att jag eisen är okej vid en musse. Eller jag kan eisen bröta till meningarna som är ständer en annan dag eller ett annat kväll och så vidare. Så min är rätten till ända, här tog in rätten till börja och det är avhållande ting som vi må leta efter. Så är det lika, ja, jag kom här. Att hese rättande eisen är galtande av netenon. Det har vi da tid sikkert allt om, tid liva en parsta dykkara liv av netenon. Men det förstår ut akkurat det samma, utan till att det kanske kan vara än värre att söka sig mörkerna och att finna dig och tog mamman göra sig än mer omak vid att spyrja och finna dig av hver mörkerna tjock hver någon gänga. Och inte minst att sätta sin egna mörk. Här har vi ett litet brott. Gosse hei tu hafta. Mynd krever samtykke. Yes. Så akkurat det samme vi samtykke, om det så i boblebanen, eller bussen, eller at det nettopp av nedenon. At teka en mynd krever samtykke, og at deila en mynd krever samtykke. Og det sier loven eisene. Jeg skal ikke snakke mer enn det, men jeg håper jeg viser av disse her skyene, som eier slett det. Og til kunne sjekke det ut av telefon, slettd.dk. Da man opplever at kroppsligt, alltså att onkel gör sig in i ens kroppslig rättande av nedenon, så är det akkurat lika allvarsamt och kränkande och obehagligt som det väl liv kanske värre. Och då är det ordentligt viktigt att man beinar vid en spyr och färdar rätt i radiovinsarna. Det kan man med till annat få här och man kan även få det halvdelt till badnabad och i 2 radiovinsarna. Jag kan ju äta till att jag vet att det här är en filmer som jag ätlar att visa men är nöjdigt. Tycker hon för in att checka filmen utvistigt av ho. Hatt av det som jag säger. Samman om tidje, mörsk bröjtast. Så om du ivast spyr, eisen jag ned nå. Tusen takk for Katrin.